Hon ska aldrig närmare fönstret än det här. Förstått? Men alla de här håren, när försvinner de? De försvinner aldrig. Där är inget barn. Ett lodjur. Man tror jo, når man er ung, som jeg har troet, at skønheden, den er selve livet. Er skønheden ikke? Så kan man amene i sidan sætbælser, blandt i det ekstraordinære.